ska vi? Ja, vi ska till Petter. Vad ska vi göra hos Petter? Vi ska in på snowboard. Fet snowboard session. Cool. Yeah. Vad gör vi ikväll? Jag åker snowboard. Okej, vilken är din favoritfärg? Grön. Du är långt en afrikansk valaflyga. Hej, vad heter du? Petres. Vad gör vi ikväll? Vi bygg. Vad bygger du? Topp. Vad är din favoritfärg? Lampa. Lampa? Vad heter du? Ja, Jacke. Vilken är din favoritfärg? Favoritfärg? Ja. Neongrön tycker jag passar fint. Vilken är din favoritfilm? Favoritfilm? Jag brukar ofta säga så här inspirationsfilmer. Typ... Barbie? Nej. Vad heter den? Atlantis.
at least if you wanna run with my team. I'm about to get into some shit that I've seen. This fool's breath from this and I don't melt your ice cream. They say don't say nothing if you can't say nice things. Sitting too close to him, my boy, like my eye sting. I tried to be subtle, hand him a stick of gum. I was a big from a breath on her. What is his yap about what set me from? Gotta get some gum, gotta get him some. He turned it down, his teeth was brown. Excruciating, boring, it was a new sensation. I had to ask. Det såg ut som en tjock hockeyspelare igen. Pontus. Ja. Ja, och vad gör vi ikväll? Vad är din favoritfärg? Röd. Hur kan man stava Yankee på ett annat sätt? Underliv. Vilken är din favoritfilm? Notebook. Du har inte sett den, va? My song, we come to take over. MC, you better look over your shoulder. Yeah, you know.